Välkomna tillbaka till fotbollsfyran. Vi ska köra det som vi kallar för fotbollimposter. En av oss här inne kommer sitta och vara en bedragare. Sitta och ljuga och försöka låtsas som att man vet vilken spelare som de andra pratar om. Och vi ska ta reda på vem som blir imposter via den här skålen med fem olika lappar. Så vi delar ut dem nu. Och så kör vi. Varsågod. Och plocka. Nu har störst chans att inte få imposter. Varsågod. Han är redan nervös. Han är redan nervös. Vad är mer? Börjar vi med Tim? Nej, men jag kan börja. Och så kör vi det hållet eller det hållet. Vi kör åt höger. Så. Jag säger vass. Förebild. Stark. År. Tönt. Stabil. Fotbollsfysik. Snabb. Vad är det mer? Vad säger man? Longevity? Eller hur? Vad säger jag? Ja, men funnits mer länge. Ja. Det kan man ju säga. Nej, jag säger virus. Ja, det är inte helt... Jag säger... begåvad. Fotbolls IQ. Flair. Alltså såhär... Vi har flair och snabb här. Men snabb? Vad kategoriserar du som snabb? Snabb. Snabb. Liksom med den average människan. Men vad var det här? Frågor efter eller? Ja. Zidane. Va? Ska du bränna dig själv med den ryssen? Zidane. Zidane. Jag vill vi måste, Tim. Har vi gått tre varv? Ja, vi har gått tre varv. Du får ställa frågan. Är han en av de liksom snabbare spelarna på planen? Ja, men i sitt lag är han ju en snabb spelare. Mm. Men nu var frågan, är han den snabbaste spelaren i laget? Snabbaste? Men är han, På vilken dag han vaknar, men nej. Han är inte snabbaste spelaren. Ja, men bara ditt svar innan var väl tillräckligt. Jag har en fråga till Sabri. Jag också inte Sabri. Jag har en fråga till Sabri. Är han, har han spelat mer än 10 år? Fan, ska jag veta det? Ja. Alltså, ja. Har du ställt en fråga? Vill göra det? Ja, men... Var inte dum och ställ den till mig, det är inte jag. Jag försökte bara hassla. Nej. Det där, så där gjorde han. Nej, alltså jag är det är garanterat där borta. Det är inte Tim. Sabri, när han väntar på att säga... Nej, men jag försökte byta lite Axel, taktik. Alltså. Jag tror det. Men ställ någon fråga till Axel då. Ja. Spelar han i Premier League? Nej. Nej, det är inte så. Har du suttit och kollat på varandras lappar? Eller varför sitter ni och godkänner varandra? Mm, jag tror inte. Jag klärde han. Jag var med han när jag gick in i laboratorium. Okej, Axel. Alltså, Axel. Axel, jag har svårt. Du vet, vänta. Jag var inne på Sabri. Och sen när du säger jag tänker Axel. Axel och han klärde på mig, då känner jag... Nej, men alltså, vi kan inte omöjligt gå ifrån att Tim sitter och benämner den här som händer de snabbaste har du i laget. Har du kvar? Snabbare. Ja, jag har en fråga kvar. Men vem vill du ställa den till? Jag kommer ställa den till Axel. Jag. Om du ställer en riktigt bra till Axel. Ställ den till Axel. Nej, men ställ... Men jag kan inte säga... Nej, du gör så här, för jag är egentligen inne på dig. Över 8 pace. Jag är egentligen inne på dig. Över 8 pace. Jag vet att det inte är du. Det här bränner han sig själv nästan. Jag är lite konfunderad över vem det är av de här två. Det är Tim.
Tror du det? Är det du som mindfuckar alltså, med när han sitter och svarar... Lyssna nu, ställ frågor till mig. Ställ. Vad, alla svar, vad har du svarat? Han sitter och säger snabb. Ja, och när jag frågar så sitter han och säger att han, ja, han är på sin dag. Så kanske han är en av de snabbaste i laget. Men du får på vilka som är i laget så han är inte uppe där. Nej, där. Nej, han är inte snabbast alls. Men han är snabb. Skulle du säga att han är topp 5 snabbast i laget? Men det är svårt att ranka. Men om du spelar och du tar, har du bara en fråga då. Okej, skulle du ställa den? Ja, ställ den. Men ser något bättre i så fall. Nej, för att du... Får jag bara fråga en sak? Det är inte jag eller nej frågor nu. Jo. Var smarta nu. Bränn inte frågor på mig. Jo, för du är inne på Sabri. Du får mig att rikta fokus till Axel. Men du säljer ju också. Jag säger så här, jag har en såklart. Du glömmer inte sista svaret Sabri sa. Vad var det? Han säger sidan. Fast det finns en koppling. Var finns den? Ja. Jag kan inte, jag vet att det finns en koppling. Det finns en ganska tydlig. Det är sant. När du säger det finns en koppling. Nej. Jo, jag går på nu. Alltså, det är Axel. Jag svär, Axel. Jag insåg ditt svar nu. Så här kan du väl göra då. Om ni tror att det är jag, ställ frågor till mig. Ja. Så kommer jag bevisa att det inte är jag, så kan ni rösta ställ på tid. Ja, men grejen är, om det inte är Axel, så bränner jag en onödig fråga istället för att sätta den på Tim. Nej, men jag lägger den på Tim då, men du måste ställa en tydlig fråga. Eller tänk efter nu, han vill inte ha för många frågor heller. Ställ frågan till Tim. Ställ frågan till Tim först för att du ställer till. Han la in den på vad mig. Vad har du svarat? Han frågade mig om spelaren som är med. Vad var dina tre svar? Om spelare? Jag sa fotbolls-IQ. Alltså så här, fotbollsfysik. Och då får ni ju räkna ut det här. Men alltså, jag är ju liksom bålstark liksom, ja. Men... Han är jag håller med dig på dina... Det är inte Sean. Det är någon av de här två. Men jag är rädd för Axel, för att han hoppar på mig när han vill få mig att hoppa på. Det är Axel. Okej. Om han svarar fel på den här... Ja. Ställ en bra fråga. Men jag ser ju nu kopplingen Zidane. Jag tänkte efter lite. Nej, han attackerar alltså, med att det inte finns någon koppling där. Alltså, den är långsökt. Kopplingen till Zidane. Så här måste man... Är den så långsökt? Den är väldigt... Du måste fråga honom en fråga. Okej, men ställ dig frågan nu. Du måste ställa den. Jag vet inte vad jag ska ställa den till dig. Ställ en bra fråga till mig. För jag vet att det är Axel. Jag har en bra fråga. Jag är låst på Axel. Så. Har han spelat i La Liga? La Liga? Ja. Han spelade. Nej, det brände vi. Vad sa du? Han har spelat eller han spelar? Eller vad sa du? Han... Eller vad var frågan? Jag sa, har han spelat i La Liga? Han spelar i La Liga. Han spelar i La Liga. Det är du! Ställ en fråga. Nej, svar bara. Bara ja eller nej. Ställ en fråga till. Bara ja eller nej. Han bara spelar i La Liga. Ställ din fråga nu till Axel. Okej, ja, men han har ju redan gjort bort sig. Ja, men det, jag det är inte jag. Jag skulle rösta att han oavsett. Det är inte jag, Sean. Jag skulle rösta att han oavsett. Okej, men jag vill höra vad han svarar för spelare. Ja, det är faktiskt det inte jag, my god. Supersnabba. Ja, då kan jag ställa den här frågan då. Får se om det kopplar. Spelar han i ett lag som har vitt? Okej, det är Axel. Sabri, vilken keff fråga du ställer. Ja, det är Axel. Det är Axel. Va? Va? Det är Axel. Det är Axel. Vi restar. Vi restar. 3, 2... Vänta. Det är Axel. Det är Axel. Jag lovar det, Axel. Jag är säker. Han försökte på mig att rösta. Nej, Sean. Jag är säker att det är Axel. Jag lovar det. Det är Axel. Det är Axel. Jag lovar. Okej, jag röstar i alla fall. Vänta nu. Har han bytt klubb eller? Har jag missat något? Va? Va? Jag svarade ja på min som jag fick av Sabri. Ja, men de har inte vitt. Bror, kom igen nu. Du gör bort det här nu, Axel. Alltså, okej, om de har en liten gnutta vitt. Förstår du? Men huvudfärgen är ju inte vit. Vänta. Vad ska du göra? Vänta, han försöker. Vänta. Om det inte är jag är skitslut med det här för att han här... Jag röstar i alla fall, jag vill rösta! Har vi kvar någon fråga att ställa till Tim? Nej, vi har använt alla frågor. Vi röstar. Jag röstar Tim alltså. Nej. Jag röstar på Axel. Jag röstar Axel. Varför röstar ni Axel? Jag svarade väl rätt eller? Nej, ni gjorde det. Du är säker på att det är Axel? Det är Axel. Har du fel? Okay. Vänta. Hur kan ni komma här i tid? Ja, exakt. Vänta, vad svårt jobb. Vem är det?
Vem är det? Det är Axel! Nej, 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 vad gör du? Där, du röstar där. Hur har han gaslightat dig? Det är Axel! Om det är Axel, jag får göra så här på din näsa. Så på då får jag göra så på dig. Ja. Ja, det är ditt. Och då tar vi ut Tim. Vadå, är det Sabri då, eller? Jag var inne på Sabri först. Han drar in dig i ekvationen och han hoppar på dig. Men jag vill helt, bara säga att jag blir på Sabri då. Nu blir jag domare. Jag tänker om det är Dante. Vi säger en röstning. Nej, det är en röstning. Jag måste ju få säga mer. Varför ska du få säga ditt? Det är ju inte du, säger du. Ja, men jag blir bara förvirrad av hur kan mitt... hur kan han svarar ju rätt. Hur kan mitt svar... Hur kan mitt svar... Men han hoppade på den direkt när Sabri säger att det är fel. Jag kopplar i Zidane, jag kopplar efter ett tag. Det är kortkört, Zidane. Han hoppar på Zidane utan att... Får jag bara göra min matte? Ja. Jag tar Sabri. Ja. Nej, då säger Tim, det är Axel. Och då hoppar han på Axel. Så jag är ju lite inne på dig, men du har ju ställt. Nej, men jag undrar om du har räknat ut vem det är. Nej, för att hans grej som han sa innan. I början. Det är exakt okay. Vad han tyckte. Ja, jag vet. Ah. Ja. Kan jag bara rösta? Det är Tim. Ja, jag vet. Det är inte jag. Det är det som är problemet. Det är inte jag. Nej, alltså, du kan... Det är Axel! Han kan... Grabbar! Det är Axel! Grabbar, tänk efter! Han kan inte säga att det är en av de snabbaste i det där laget. Nej! Vad händer? Vi röstar. Han är snabbare. Vi röstar på tre. Okej, du börjar rösta. Jag röstar. Lyssna nu, jag är stensäker rösta på det. Rösta bara. Det är Axel. Vem röstar Sean på? Någon av dem. Rösta. Ja, jag kommer. Om vi tar Axel nu och det är inte Axel, jag kommer slå dig. Nej, ni kan inte välja. Jag striper dig. Kör nu. Axel. Ja, det är helt oj, oj, oj. Ja, Dante, de är så... Det här är bröderna. Men det här är bröderna Korkas. Om du var... det är klart att det är Tim. Ja, det är Tim. Om du har marinerat... Sabri, vad smart. Det är Tim. Det måste vara Tim. Nej, men om det är Tim, då vill jag att han ska vinna. Förstår du? Varför ska han vinna? Han har sagt att den här spelaren är snabb. Men någon... Han... Alltså, det är så dumt. Men han jobbar på Disney. Han har förlorat varenda tävling. Jag tror att det är Axel. Herregud. Okej, då säger jag. Vänta. Jag har röstat Tim. 3, 2, 1. Är du imposter? Givetvis inte. Ja. Du ska skämmas. Kom hit. Du sa till mig. Du sa att du fick snärt dig på näsan. Kom, alltså, hur kan du börja sitta och säga att... Nej, jag är helt varfuckad. Vem är det? Tim. 3, 2, 1. Vem är det? Karim Benzema. Nej, det är Carvajal. Ja, det är Carvajal. Var det du som var imposter? Exakt! Vem du korkad alltså. Det är Sean, han har fuckat oss från början tror jag. Har du fuckat oss? Jag var imposter. Hur kan du säga snabb, Tim? Hur kan du säga att han är toppsnabbast i Real Madrid? Han är nog snabbare inte. Nej. Det där var snyggt. Som man har gjort. Nej, men det jobbade det långt alltså. Som man har haft sina... Alltså, många timmar i bussen och man kör över det. Nej, alltså. Men alltså, Tim säljer ju totalt med att säga att Carvajal är snabbast i ett lag med Mbappé och Vinicius. Och du kliver in och hjälper mig här. Jag backar han, jag hjälper han så mycket. Jag älskar att du backar med dig. Bra jobbat. Tack. Men när det inte är Axel, då brukar han vara riktigt inloggad. Alltså på typ den, jag tror det. Här var han så här. Han satt och skakade med benet. Men han spelar svart. Ingen av oss trodde det var han. Fast han var ändå inne på Seanet lite tag. Han ställde ju frågan. Alltså, du är inne på mig efter första svaret. Ditt första svar så kände jag direkt. Okej, det är Sean. Ska vi ens göra det här? Ja. Men sen när du hade inte så mycket information. Och du svarade ganska fort. Nej, han spelar inte publik. Då kände jag så här. Okej, du kanske vet vem det är. Och då tappade jag det lite. Men visste du vem det var? Nej, jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning. Fan, är det bra? Sen när du driver in vitt, då tänker jag Real Madrid. Och eftersom att du sa skägg, den enda som var skägg som jag tänkte, kan du vara Carvajal? Och han sitter och säger... Härligt! Tim! Snabb! Tim fuckade allt. Jag var dålig här. Jag hade aldrig ändrat min röst från Tim efter vad han har sagt. Jag ville göra någonting så här som han skulle tro att det var jag, fast man skulle se vem det är. Men jag lyckades inte göra min grej. Nej, bra jobbat Sean. Du lyckades komma undan. Väldigt skickligt. Mycket bra jobbat. Stort tack till alla som har tittat. Så ses vi igen.